Hej, hej, Magnus Karlsson här. Årets första unboxing-video. Det är den 4 januari då. Så det är årets första unboxing-video. Så att jag har fått hem två paket och jag ska öppna. Så ni kan vara med och titta på. Oj, jävlar. Då börjar man först. Den här känner jag i Star Wars-figurer. Jag börjar samla Star Wars nu. Kolla här, så dåligt fick jag hem det brevlådan. Det har regnat idag i Skåne så att det var en kask värt. Men tyvärr. Som tur var alla gubbarna, alla tre blivit nervös som alla tre gubbarna är där redan då. Ja, då kör vi. Icke det. Jag är lite dålig på Star Wars. Så jag har lite fusk med mig. Jag har min laptop här. Så jag kan fuska vilka gubbar det är. Vi ser vilka det är. Ja, jag vet. Det är ju Han Solo med sminkade. Jag betalade 20 kronor styck för mig. Det är en kille på Star Wars-gruppen heter en... Ja, svenska Star Wars-gruppen. Jag lägger en länk till den. Med bara vintage-gruppen, alltså 1977-85. Ja, det är han. 20 styck. Tänkte jag ska ta fram en lista här. Jag ska ta fram en lista på gubbarna. Så jag kan nu se vilka det är. Ni är säkert bättre än mig på vilka gubbar det är. Jag ska ta fram en lista här. Vi får se. Nej. Vi får googla fram det då. Star Wars Vintage Action Figures. Vi ska hitta någon lista på dem. Enklast är på att kolla med gammal baksida ju. Så man förstår vad jag har ju. Här är en jäkla massa. Vi ska hitta någon bra lista här. Sådana gamla 80-talsboxer är bäst ju. Här är en, ja. Det kom ju 79 stycken plus de sista 17, så det finns ju 96 olika vintage ju. Här är en Collect All 92. Vi ska hitta fram bilden här. Ja, kom in då. Har en bild. Då sparar vi ner den datorn, kan vi förstora den bilden. Där. Tar vi fram den bilden i datorn. Där har vi den, ja. Checklist. Jag tycker säkert att förstora den. Ja, där har jag den, ja. Då kör vi. Den här. Den hade jag faktiskt som liten. Det är ju kejsarens vaktor som heter nummer 28. Han heter Empire's Royal Guard. Han ska egentligen ha en röd mantel. Och ett spilt. Ja, kul, den hade jag inte innan. Vinröd är han, snygg. Ja. Och som sagt var, det var ju... Det är ju Harrison Ford nummer... Så vilket nummer han är ju. Vi ser vilket nummer han är ju. Kan det bli en? Nej, det måste vara en av de tidiga gubbarna ju. Nej, skitsamma. Det är i alla fall Han Solo. Ja. Och sen fick jag väl en till i posen. Jo, här kom han. Den. Piloten. Det är piloten. Det är väl... B-Wing Pilot är det. Nej, det är inte alls. Det är inte alls. Det är nummer 90. Luke Skywalker. Det är Luke Skywalker. X-Wing Fighter Pilot. Han är lite skadad på halsen. Men huvudet har inte ramlat av ju. Kanske hittar han bättre. Det är som Beatles. Jag började samla Beatles. Ja, det var de tre. Köpte en kille. Sen vi hämtade den här lådan på mitt lokal Ica. Ica nära Linneborg. Det ligger ju nära Sögertorp Ica. Fick jag cykla och hämta utsträngning. Så jag lade i en påse så hände ingenting. Postnord skickade hem. Det fick jag sms om att jag var ute och vågade hämta det. Så jag gjorde det i morse. Gammalt Amazon-kuvert med den pilen.
faktiskt speciellt lite grejer från Amazon. Det var fast det är rätt länge sedan, det är över ett år sedan. Jag beställde från Amazon sist. Okej. Verkar vara någonting som kommer från England från början. Okej. Nu kör vi. Allt är roligt. Schysst kök. Klassisk kebab. Ha! Här är någon gammal tidning här. Transportarbetarna. Jobbarkompisar. Ha! Jag måste ta skit man har hemma ju. Här är någon gammal dagstidning. Jättekul att kolla ifrån. Jag vet inte. Engelska och amerikansk dagstidning. Ja, skit i det. Right. Ta en hel pusse med figurer. Sinclair Rush. Jag vet inte vad det är för någonting. Sinclairrush.co på UK. Ja, någon gammal pusse har köpt någonting från England. Killen köpt någon. Kolla här. Hel pusse med extra figurer. Den bara står. Trevligt ju. Då kör vi ju. Den kan jag utan till. Den här har jag själv. Jag tror det är en bättre att skicka min. Bib Fortuna. För Return of Jedi. Kostar 30 kronor. Vi säger. Han såg som bläckfisk. Han är cool. Han hade jag inte innan. Vad fan heter han såg som bläckfisk? Han såg som bläckfisk, säger vad han heter. Var är han någonstans? Ska man hitta honom? Vad dåligt, jag hittar inte honom, vi ser ju. Ja, vad hittar jag inte honom för? Nej, där är han. Nummer 34. Squidhead. Squidhead heter han. Så som bläckfisk. Han ska ha någon kjol och en kappa på sig också. Cool, den hade jag inte innan. Skitcool ju. Vad står det bra? Störst jämplant benet. Väl Kenner så gjorde de ju. Törlåsson 1983. Ja. Squidhead. En till sån Royal Guard. Det visste jag inte, jag köpte en till. Skitsamma. Har vi två stycken såna. En så jävla noga. Jag ska se mer vad det är för något här. Den hade jag inte innan. Vi ser vem det är. Nu ser vi vad han heter. Det är inte han. Vi kollar om det är en. Ja, där är han. Nummer 75. Rebel Soldier. Rebellsoldat. Skitkul. Han ser ut som blandning med Hans Solo och Skywalker, Rebel. Kul. Och då har han gamla, den hade jag innan fast den är bättre att skicka min egen. Det är ju Lando Calrissian. Han ska egentligen ha ett... han ska ha en pistol han har, ja. Han har, det är Lando Calrissian. Han har ju en annan modell också. Den hade jag sedan jag var liten också.
Vi ser ju varan är, sen så kommer fler stycken land och kryss igen nu. Jag hittar inte honom, men han ska ha hjälm och ett skylt. Och så tror jag en kappa också. Vi ser om vi hittar han. Det är också en av första gubbarna. Vi ser om vi hittar han. Kan han vara någonstans? Där är en annan jag har, han med blå skjorta, den har jag redan. Den här är den tidigare. Ja, skit, jag hittar inte han där, men det är Lando Chris igen. Och igen. Den skumma filuren. Vi ska se om vi hittar han då. Kan det vara den? Fyre Lum kan det vara han. Ja. Han ska egentligen ha en kappa och också ett vapen i handen. Titta hur snygg också. Titta vad kul också. Sen har vi de här också. Och det är väl prinsessan Leias standardutförande tror jag. Jag tror det är prinsess Leia. Jo det är det. Det finns också flera på henne ju. Vi ska se om vi hittar henne. Nej, det är inte den heller. Jag tror hon ska ha en kappa också. Det vill säga. Nej, det är precis så lägen i alla fall. Sen har vi den. Oj, sen. Här är en tjej till. Det kan vara precis så lägen där också kanske. Jag tror det. Ni får rätta mig annars. Det är inte så mycket tjejer här. Det brukar jag säga att det är dåligt med kvinnliga karaktärer. Jag tror också prinsessan Leia. Och här är någon. Det är någon pilot. Han liknar stormtroopers. Ja, jävligt kul är han. Där är han, ja. Nummer 55. Han heter... Jag kan se det, det är bilden åklippt här, men skitsamma. Och så har benranglet. Och så har benranglet. Så som en robotskelett. Kan det vara han eller är det inte han? Vi ser vad nu, vilken han vara. Fan kan han vara någonstans? Ja, där är han nu. Nummer 17. 8D8 heter han, ja. Och sen så köpte jag två stycken Yoda. De kostar 60 kronor styck. Den ena är så grå utan den är så grön ut. Den ena är sliten väl. Ja, det var dagens lilla Star Wars-inköp. Får ni kommentera, gilla och följa mig. Så kan vi göra kan filma dem också om ni vill. En närbild. Ni kan hjälpa mig att kommentera vilka det är säkert om jag har skrivit fel på. Vi kan titta på dem i närbild tillsammans. Då är det en. Två sådana är det. Coola. Utan kappor och så. Den. Nu ska jag som pilot ser ni. Han är lite bruten i halsen, men det gör inget. Du kanske hittar en bättre. Bip Fortuna, han hade jag redan, men jag tyckte det var cool ändå en till. Han hade ju ingen ändå så. Han är ju någon som har med och tuschpinnar på, han är skitsamma. 20 spänn bara, tyckte det var kul en till. Ni får rätta mig om jag har fel, men det är väl två. Det är väl två precis som Leian tror jag. Jag får kolla sen i lugn och ro. Lando Christian. Den hade jag också innan, men jag tyckte den här var i bättre skick än den gamla. Han tyckte det var cool.
Han tycker cool. När en av piloten liknar Stormtrooper så tyckte jag skitcool. Och så lite sladder i benen. Så fick jag en här som plötsligt gör av benvagnet. Skitcool ju. Ja. Och han gillar ju att säga något. Han såg som bläckfisk i huvudet. Squid head heter han. Bläckfisk i huvudet. Han var ju skitcool ju. Och det var skitcool också. Mm. Och det var cool också. Ja, men de är snygga. Jag tycker de är snygga. Jag ska bara samla på Star Wars nu. Och så två stycken Yoda. Ja, jag är jättenöjd. Jag är jätteroligt med Star Wars. Fyll på min Star Wars-samling nu. Mm, ja, men fräcka är de. Och som vanligt, glöm inte gilla och följ mig på TikTok, Instagram och YouTube. Så får ni också en fortsatt trevlig dag. Så ses vi i en annan video. Hej då, hej då, hej då. Kul va? Då har det allihopa. Kul va? Ja. Jag är jättenöjd. Hej då, hej då, hej då.